Välkommen tillbaka till Kirunapojkens YouTube-kanal. All reaktionär arbetarklass, ideologiskt trasproletariat. Idag tänkte jag prata lite om tidningen Bulletin. Det är ju en ganska konfliktfylld miljö. Vad kan man säga om Bulletin då? Den startades ju med väldigt mycket pengar. Väldigt, väldigt mycket pengar och väldigt kapitalstarka intressen ute på den blåbruna kanten, och det den försökte vara, det var att skapa en seriös nyhetsförmedling ute på den kanten. Det finns ju ingen seriös nyhetsförmedling som följer pressetiska regler på den blåbruna kanten, utan det skulle vara det finns ju då allmänborgerliga tidningar som alltid, Expressen, Svenska Dagbladet och så vidare. Men det här skulle vara en liksom blåbrun tidning. Det skulle vara en koppling mellan liksom den sverigedemokratiska miljön och den konservativa moderata miljön. Att man skulle sammanfläta de här två. Helt enkelt. Det var både moderater och sverigedemokrater som skulle läsa den här tidningen. Liksom. Det var de två miljöerna som skulle sammanstrålas. Och med de enorma pengar som man hade då, så lyckades man locka över kända namn från dagspressen, från de stora mediebolagen då. Ledarskribenter, alltså akkrediterade journalister, riktiga journalister, alltså riktiga människor om jag säger så. Ja, ni förstår vad jag menar, syftar på. Ja, seriöst folk alltså, inte folk som sitter och har en massa åsikter om saker, sina personliga åsikter och värderingar om allt möjligt. Det är alltså opinionsbildare. Det är opinionsbildare. Alla de här kanalerna, sidorna som är nära kopplade till för detta sverigedemokratiska riksdagsmän och som får stöd från sverigedemokratiska partiet. Alltså, det är inte journalistik, det är opinionsbildning. Opinionsbildning. Det är alltså propaganda. Ett vackrare ord för propaganda. Sverigedemokratisk nationalistisk propagandasidor. Det är inte journalistik när Christer sitter och läser upp nyheter från Expressen. Det är opinionsbildning. Det är opinionsbildning när han läser upp gamla nyheter. Och sen har åsikter om det. Och det här skulle ju då vara journalistiskt verk. Och vad man gjorde var egentligen, det var bara, man gjorde ingen journalistik, utan man kopierade artiklar från andra med annan media. Så det blev, och då fick man kritik för det. Och sen så ville ju ledningen ville ju Sandiari och de här, de ville ju vara liksom, de ville ju sprida främlingsfientliga budskap, högernationalistiska budskap liksom. Och det, de här journalisterna då, som man, seriöst folk som man hade anlitat då, chefredaktörer och journalister, de var ju typ borgerliga moderater va, och då, det där strider ju fullständigt mot de pressetiska reglerna, och de vill ju att journalisterna ska vara fria och göra sina egna bedömningar och reportage och så vidare. Men här hade du en nationalistisk ledning för Bulletin som skulle diktera hur journalisterna skulle, vad journalisterna skulle göra och i detalj liksom, de skulle in och styra. Och det skulle vara ett politiskt budskap, alltså opinionsbildning. Och det gick inte chefredaktörerna med på och journalisterna med på. Och det är där konflikten står. Och det är därför det är, de anlitar nya journalister som hoppar av, de anlitar nya chefredaktörer som hoppar av. Det är konflikt mellan de här, de som jobbar på golvet, som är alltså seriösa moderater visserligen, men de är liksom, de följer de pressetiska grejerna, de vill inte sitta och göra propaganda och hitta på saker som ägarna och ledningen då vill, som är nationalistisk. De är ju fascister alltså, de vill ju använda det här som en propagandakanal på samma sätt som, ja, ni vet, alla de publikationer som Kent Ekeroth ligger bakom och så vidare, gamla SD-folk ligger bakom, va. Ja, och avlyssning, förföljelse av medarbetarna. Och nu har ju Bulletin, de har ju då anlitat en kille som heter Rickard Nilsson. Och han är en dömd trippelmördare. Så nu börjar det bli riktigt otäckt här.
De har alltså anlitat Rickard Nilsson. Han är dömd för trippelmord. Han är också högst misstänkt i ett fjärde mord. Och det finns alltså interna inspelningar som Expressen har tagit del av, där ledningen då, den här nationalistledningen, typ Sverigedemokrat gänget på Bulletin, interna möten, inspelningar som har läckt till Expressen då, där man pratar med den här trippeldömda mördaren. Han ska då övervaka journalisterna, chefredaktören, alla de här som jobbar på golvet. Övervaka dem så att de gör precis som ägarna säger. Alltså de ska styras av ägarna här och göra propaganda. Och om de visar missaktning eller säger och klagar någonting på ledningen, så ska han rapportera det. Det här förnekas ju då av Rickard Nilsson och ledningen. Utan de säger, nu ska vi göra en podcast, det är därför vi har anlitat honom och sådär, ja. Så, men det finns ju alltså, Expressen har ju tagit del av inspelningar. Där, det är därför han anlitas, för att han ska förfölja de här människorna och skrämma dem. Sen ska jag göra som thumbnail också, Elisabeth, som har inte fått betalt. Det är ju så att de kärvar med betalningarna också. De använder det som utpressningsverktyg. De betalar inte lönerna. Och nu har hon fått betalt. Men det här var ju för någon dag sedan när hon skrev ut att hon hade jobbat väldigt lång tid. Hon har inte fått betalt trots att hon har skickat in fakturorna. Så det sätter jag som thumbnail. Så det är en clusterfuck. Bulletin är en katastrof. Och det är ju så när den fascistiska miljön ska försöka låtsas vara journalistiska. Alltså, det funkar inte. De är ju liksom fascister, va? Så det funkar inte helt enkelt. Så det är om detta. Jag ska göra fler videor och ha mycket material. Så glöm inte att prenumerera och slå på klockan. Det är ett eminent hotell. Hotell E10. Tingling.